står här med Emil Sylvegård efter en vinst i Malmö Arena med 2-1 mot Örebro. Hur är känslan? Jäkligt skönt. Viktig vinst. Örebro kommer hit här och är obesegrade. Och vi visar i stort sett vilket lag vi ska vara och spelar nästan 60 minuter tycker jag. Gör det bra. Vinner rätt för tjänst tycker jag. Jag tycker att det är en riktig krigarvinst. Det ser verkligen ut som att alla går all in idag. Vad tycker du? Ja men precis. Jag tycker att vi köper det vi ska göra. Liksom vårt spelsystem och gör det till fullo. Och alla, om alla köper in då och vi gör det vi ska och maler byte efter byte så är man alltid med i matcherna. Och då gör vi väl 2 mål i powerplay tror jag det är. Och släpper in 1 i powerplay så det är special team som avgör lite idag. Ja, jag tyckte själv powerplay så bra ut från er sida. Det tycker du också själv då antar jag? Ja, men det är klart att det finns alltid små detaljer man kan förbättra och göra annorlunda. Men överlag så tycker jag att både PP och boxplay gör ett bra jobb. Jag tycker att 5-5 också är stundtals riktigt bra. Så att vi har många bra saker att ta vidare. Du och Stefan Wein, ni verkar vara lite irriterade på varandra ute på isen. Vad handlar det om? Nej, det var... Han stod väl upp för sina killar. Jag var på några stycken så kommer att varje jag ska tuffa sig. Men vi känner varandra bra så att han backar. Sen var det också så att Malmö tog in mer publik idag. Bland annat på Percys restaurang. Är det någonting som har stor betydelse för er? För det blev lite mer tryck när man gjorde mål och så här. Ja men det är klart att man vill ju att det ska vara som vanligt och få in så mycket publik som möjligt och rulla på. Men det är väl skönt att vi kan hitta lösningar och ta in publik så mycket som möjligt som går och tillåter sig. Så att, ja men det är skönt att det blir lite stämning. Då taggar man till lite och får en bra känsla. Oskar Alsenfelt utgick efter första perioden. Han du säger honom? Nej, jag har ingen aning. Det får läkarna och coacherna avgöra eller vad som händer eller hur det är med han. Jag försökte sköta mitt på isen och göra det. Och sen får de sköta sitt jobb. Tack så mycket.